Jag bodde i USA i 8 år. Efter 8 år så var jag redo att flytta närmare familj och vänner. Mitt namn är Rebecka Björkvall och jag är löneadministratör för Mariehamnstad. Utöver jobbet som löneadministratör så är jag även elitidrottare. Jag spelar fotboll i Åla United. Jag satsar 100% på både jobbet och fotbollen. Det är viktigt för mig att hitta balansen. För att kunna utöva både fotboll och jobbet på Mariehamnstad 100% så erbjuder de flexibilitet. Mina kollegor de stöttar mig och frågar ja, hur har det gått i matchen? Eller så vet de redan hur det har gått i matchen för de har läst tidningen och bara ja, du gjorde mål, grattis liksom. Så det är jättekul att ha kollegor som stöttar en och följer med och sådär. Mariehamnstad har en storstadsmentalitet på ett sätt, fastän vi är en jätteliten stad. Så att vill man ha tag i en minister eller någonting, eller en annan hög tjänsteman, så får man verkligen tag i den. Jag heter Mikael Rosbäck och är rektor här i Strandnäs skola. Jag är från Vasa egentligen, blev klar lärare 1989. Mariehamnstad som arbetsgivare tycker jag är en bra arbetsgivare. Det är rätt så tryggt att jobba här faktiskt. Strandnäs skola presterar bra i nationella och internationella mätningar. Det har att göra med att vi är i Mariehamnstad. Vi har resurser att göra bra saker med våra barn. Och vi har resurser att göra bra saker med vår personal. Här i Mariehamn så finns det ett rikt kulturutbud och utbud av idrottsliga aktiviteter. Och naturen förstås måste man lyfta fram. Och vill man köra båt så är det bara att ta sig ner till västra eller östra hamnen och fara ut på en tur. Jag jobbar nu som rektor i Mariehamnstad i 18 år och jag är väldigt nöjd med min arbetsgivare. Så att jag har nog inga planer på att sluta i alla fall. Förr tillbringade jag somrarna på Åland, men nu är jag ganska mycket året runt faktiskt. Jag har hela mitt liv haft en väldigt tät koppling till Åland. Jag bodde i fasta Finland tidigare och jag kunde nästan ingen finska. Och så kom jag hit på sommaren och liksom rum efter rum efter rum med böcker på svenska. Och det, liksom, det var ett sånt hav att sjunka in i. Jag heter Mark Levengood, jag är programledare och jag bor i Stockholm. Stämningen i Mariehamn är avslappnad. När jag växte upp så var Mariehamn en oerhört liten stad. Åland har en historia som sträcker sig tillbaka genom århundraden, årtusenden. Folk är jätteenvisa. Folk tar liksom absolut ingen skit. Men ändå så ordnar det sig i slutändan nu. Ja, okej, vi gör det. Så gör de det. Alla ni som bor i Mariehamn, jag undrar om ni fattar hur bra ni har det. Ni har dragit en vinstlott i livet. Så är det faktiskt.